Just det, alldeles strax så ska vi börja och dra bollarna med de hästarna namnen på då som ska vara med i Åbergs 2014. Och de 10 är ju våra två franska gäster, Unmec Deripré och Commander Crow. Det är hemhästarna, Mosaic Face och Truculent. Magic Tonight, Orichetti, Mr. Picolit, Oasis B, Edjo och Ocean Jet. Där har vi de 10 hästarna som kommer att göra upp nästa tisdag. Om några minuter exakt om en vecka så kommer Åbergs att rulla igång. Och det går till så här, ni kära publik kommer ju att dra de här bollarna. Det finns 10 bollar i skålen som Christian går runt med. Och det är då följaktligen ett hästnamn skrivet på varje boll. Och vi gör så här att den bollen som dras först, det hästnamnet som kommer upp där, får ju spår nummer 1 och så vidare. Så alla är med på hur det här kommer att gå till. Så den enda bollen då som blir kvar i skålen, den sista bollen i skålen, får följaktligen nummer 10. Så ser det ut. Så då kör vi väl. Det är dags att börja Åbergslottningen. Och första bollen, det är alltså hästen som startar Åbergs ifrån nummer 1. Får vi se vad det står på den bollen. Christian håller upp den i... Det ser ut som det står Truculent. Hemma hästen, Truculent. Lars E. Nilsson tränar. Johnny Takter i sulkin startar alltså Åbergs ifrån spår nummer 1. Ska vi se vem som får spår nummer 2. Här kommer en boll. Då ska vi se vad det står i. Det ser ut som Ocean Jet. Ocean Jet. Tränad av Stig och Johansson. Körd av Erik Adelsson, startar Åbergs ifrån spår nummer 2. Nästa boll. Urnan ska följaktligen då ha spår nummer 3. Här kommer Christian med nästa boll. Ska vi se vad det står på den. Spår nummer 3 alltså i Åbergs. Och där står det Orichetti. Orichetti, Stefan Hultmans Orichetti, som kommer att köras av Örjan Kihlström, startar alltså Åbergs från spår 3. Dags för nummer 4 då. Och på boll nummer 4, den fjärde bollen som är dragen i alla fall, så står det Edjo. Edjo, Robert Berg, spår nummer 4. Dags för nummer 5. Nummer 5 alltså i Åbergs. Och på den bollen så står det vadå? Jo, det ser ut som Commander Crow. Commander Crow som alltså vunnit Åbergs 2 år i rad. Jagar sin tredje raka Åbergs-seger från spår 5. Och Fabrice Oloas Commander Crow kommer att köras utav Robin Backer. Då är det nummer 6. Halva fältet klart. Ny boll på gång. Nu försvann han där. Nej, där uppe är han. Här kommer han, Christian, med boll nummer 6. Spår 6 i Åbergs. Där står det Unmec Deripré. Unmec Deripré, Fabrice Oloas andra häst, startar alltså Åbergs från spår nummer 6. Och kommer att köras ut av Frank Nivard. Spår 5 och 6 alltså för de franska hästarna. Dags för nummer 7 då. Dags för nummer 7. Och på den bollen så står det Oasis B. Oasis B, Mantorpshästen Oasis B, som i Åbergs kommer att köras utav Björn Goop. Björn Goop alltså på Oasis B. Dags för nummer 8. Det är 3 bollar kvar. Spår nummer 8. Och där står det Mr. Picolit. Mr. Picolit. Raoul Engbloms Mr. Picolit som körs utav Torbjörn Jansson på tisdag. Spår 8. 2 spår kvar och 2 bollar kvar. Och spår 9 då. Till. Jag vill se.
Där står det Magic Tonight. Magic Tonight, som alltså tränas av Roger Wahlman och körs av Johan Untersteiner, fick spår nummer 9. Och vi ska för säkerhets skull kolla också att det står då Mosaic Face på boll nummer 10. Ludvig Collini och Mosaic Face, spår nummer 10. Därmed klart för Åbergs 2014. Truculent, Occione 1, Orichietti, Edu, Commander Crow, Unmec Deripre, Oasis B, Mr. Picolite, Magic Tonight och Mosaic Face. Och om precis en vecka, ganska exakt, så rullar startbilen.